glasses clink, making tinkly music till the dawn is breaking. Clank, clank, who cares a dang? What's the difference when you're on a tree? Over the teeth behind the gums, look up, stomach, here she comes. Ny demokrati, ett ögonblick. Hej, jag är nyfiken på ert parti. Finns det någon jag kan tala med? Ja, du kan prata med Marianne Östlund. Hon sitter andra dörren till höger där borta. Hej, tack så mycket. Tack. Hej, Dagens Post. Tack. Vem är du? Jag är partisekreterare här i Ny demokrati. Vad gör en sån? Vi är två stycken partisekreterare. Det är jag och Peter. Jag är i Göteborg och Peter i Stockholm. Och vi initierar kampanjer och genomför dem. Och bygger upp organisationen här i Sverige. Har ni byggt upp någon organisation? Jo, ja. När vi startade partiet den 4 februari var det ingen som trodde att vi skulle kunna klara av den enorma organisation vi har idag. Idag finns vi representerade på alla län, alla kommuner. Och det är jättemycket bra folk, kompetent folk som är med och jobbar med oss. Det är både hjärna och hjärta. Och det är en enorm drivkraft och entreprenörsanda bland medlemmarna som vi har. Hur har ni lyckats få allting utan pengar? Bristen på pengar skapar faktiskt en enorm kreativitet. Det har lett till att vi har fått den här lokalen av en stor fastighetsägare i Göteborg. Och vi har fått vår fina kopieringsapparat av Canon till exempel. Kommer ni att lyckas att bemanna alla vallokaler? Ja, det hoppas jag verkligen. Men det är ett ordentligt arbete att få ihop alla människor. Det behövs tusentals medhjälpare, medarbetare, sympatisörer runt om i landet för att klara av den här saken. Det är trots allt i vallokalerna som valet avgörs, inte i SIFO-mätningar. Så om du eller någon annan har någon ledig stund den dagen så hör gärna av dig. Du är mycket, mycket välkommen. Vi tror att den enskilde klarar sig bättre än vad staten gör. Vi tar inga pengar ifrån den enskilde. Vi tar ifrån staten och överför till just den enskilde. För vi nämligen i vårt parti tror mycket, mycket starkt på er att ni ska klara det här. Berätta vad du tycker är viktigt. Barnomsorgen. Jag tycker att föräldrarna själva ska få en chans att välja vilken typ av barnomsorg de vill ha. Barnen är nämligen inga möbler som man flyttar på till höger och vänster. Barnen är vår framtid, vår stora förmögenhet. Tack. Du som har stått ner på verkstadsgolvet, vad kan du tillföra riksdagen? Ja, att komma tillbaka till verkligheten. Och det måste löna sig att arbeta igen. Och framförallt så måste arbetsgivaren och definitivt facket lyssna på gubbarna igen. Ulf, varför är det så viktigt för Sverige att vara med i EG? Sverige är ju en del av Europa som du vet. Och det gäller ju både historiskt, kulturellt, ekonomiskt och inte minst geografiskt. Och då tycker jag det är viktigt att vi är med och påverkar Europa och vår egen framtid inom Europa. Det är alltid lättare när man sitter i organisationen själv. Värnar Ny demokrati om jämställdheten? Självklart, det är en av hörnstenarna i Ny demokratis familjepolitik. Och vi har inte ens ett kvinnoförbund inom partiet för att vi tycker det här är något absolut självklart. Men vi ska klämma åt de rika, jaga ut dem i landet. Höj skatterna på förmögenheter, på dem bara. Det kan de ha och så vidare. Så har politikerna fått er att tänka. Och det hoppas jag när jag slutar med, för att nu är de utomlands allihop. Det är väl underbart. Tetra Pak, världens största förpackningsföretag, ett av Sveriges mest framgångsrika företag, sitter nu med sitt huvudkontor i Schweiz. Det var väl kul? Och på det viset får Sverige inte en skatt som skulle täcka allt vad man får in på förmögenhetsskatt, arvsskatt och gåvoskatt och allt möjligt. Det är fullständigt vansinnigt. IKEA, Kamprad, vad tror ni han sitter? Inte sitter han i Sverige, de har också flyttat ut. Massa duktiga småföretagare, forskare sitter i Belgien, alla har stuckit. Varför då? Vi ska klämma åt de jävlarna, säger de. Bra, kul va? Då säger vi så här, sluta med de här dumheterna. Inse istället det att det som skapar välstånd är företagande. Gör det lätt för småföretagare att växa. Vi vill att det ska inte vara bidrag utan det ska vara lån istället. Man får låna pengar, får inga bidrag. Skillnaden är att lån betalar man tillbaka när och om man kan. Vi säger att det ska inte vara läger internering, utan det ska vara snabba, temporära arbetstillstånd och man ska få jobba och göra rätt för sig. Och vi säger utvisning vid kriminell verksamhet.
Om ni tänker er att detta skulle hända er själva om ni kom till ett annat land, att de sa det till er, då skulle ni inte säga, va? Får man inte slå ihjäl folk? Vad säger ni? Vad är det här för land? Det vill jag inte vara. Utan ni skulle säga, det var ju väldigt snällt, får vi låna pengar? Tack så mycket, och det hjälper oss här till rätta, tackar. Om vi fick angrepp skatterna och fick fri konkurrens, skulle vi kunna få ner matpriserna innan vi ändrade matmomsen. Det har vi också föreslagit, att matmomsen ska ner. Men innan vi ändrar den skulle vi kunna få ner det med åtminstone 15%. Vi säger vidare att straffa brottslingarna och vårda brottsoffren, inte tvärtom. Har ni något partiprogram? Självklart har vi det. Det är tryckt och distribuerat i 500 000 exemplar. Det är utarbetat av partiledningen och landets främsta ekonomer. Är ni verkligen tillräckligt kunniga för att sitta i riksdagen? Det är vi definitivt den 15 september. Vi har otroligt ambitiösa och duktiga riksdagskandidater som nu utbildar sig under sommaren i det här utbildningsprogrammet som vi kör. Vad tänker du arbeta för i riksdagen? Jag kommer att arbeta för att flytta makten från politikerna till medborgarna. Jag kommer också att arbeta för en sund kulturpolitik, för frihet i etern och för en ökad kulturspridning via radio och tv. Vilken fråga tycker du är viktig? Som tidigare företagsledare i u-länderna vill jag att vi satsar omfördela biståndet med bibehållen storlek från Afrika till Östersjöländerna. Berätta vilken fråga som känns viktigast för dig. Det är pensionärerna, ekonomin. De ska inte behöva gå till socialhjälpen efter att ha levt ett helt liv. Och sen är det vården, omsorgen om de äldre. Det är viktiga frågor som jag ska kämpa för i riksdagen. Hur anser du att vården kan förbättras? Sjukvården för närvarande är en planekonomi utav öststatsmodell. Vi måste privatisera mer, införa fri konkurrens. Resurserna finns. Som ni har sett så har vi ett program. Ni har också sett att vi har en organisation. Vi har allting som behövs egentligen. Det har anmärkts på oss att vi inte är tillräckligt seriösa. Och anmärkningen skulle väl vara då att vi kan skratta och vara allvarliga samma dag. Det kommer vi att fortsätta med. Men det viktiga i detta är att vi vill förändra. Vi vet att det går att förbättra en del saker i Sverige. Den svenska modellen har kört in i en återvändsgränd. Vi vill plocka ut den därifrån. Och vi vet hur den ska sättas på rätt spår. Och vi företräder inga särintressen. Vi jobbar inte för några särskilda. Det finns inga bakom oss som stöder oss eller någonting, utom folk. Och etablissemanget måste backa. Vi kommer att bita dem i benet tills de gör det. Och den svenska revolution som det här på ett sätt handlar om, den är att det kommer in sunt förnuft, personlig frihet och hänsyn till andra in i de politiska besluten. Det kan ni räkna med.